det. Bertil Moldén, vd för Bil Sweden. Mm. Förra året så hade ni ju draghjälp av Göran Persson här. Mm. Som orsakade en smärre PR-succé kan man säga. Hur ska ni lyckas toppa det i år? Ja, det, vi ser ju inte att vi ska toppa någonting. Utan det var vad som var högintressant att ha med Göran Persson. Det var ju precis som nämndes vid seminariet här. Att vi hade suttit med i oljekommissionen. Och vi var överens om mål och medel. Och det var väl det som Göran tyckte var spännande, att fordonsindustrin ställde upp och tog ett ansvar. Så att när vi ringde upp honom och frågade, har du möjlighet att vara med? Självklart, jag tyckte vi hade så bra samarbete så jag kommer gärna. Så att det är inte frågan om att toppa, utan det var ju att det var högaktuellt just då som en uppföljning på oljekommissionen. Sen är ju mycket av våra seminarier är ju klimatrelaterade, CO2-frågan som vi pratar om här. Mm. Vissa PR-konsulter säger inför årets Almedalsvecka att klimatvinkeln har blivit en hygienfaktor som alla kommer använda sig av. Ja. Och vi såg när jag gick in här så stod det ett antal klimataktivister utanför som menar att Bil Sweden hycklar när de försöker anlägga den här klimatvinkeln. Vad säger du till dem? Nej, det kan jag inte hålla med om. Att vi är medvetna om att bilen är en CO2, har CO2-påverkan. Men vad vi vill argumentera mot det är ju alltså att vi tar vårt ansvar. Och att vi har sänkt CO2-utsläppen, vi har sänkt bränsleförbrukningen, vi har sänkt miljöpåverkan. Sen är det bara en fråga, det finns en prislapp på detta. Vem ska betala? Och det är precis det som vi har sett här. Vad är det för priser vi ska sätta? Så vi hycklar inte alls. Tvärtom, vi säger direkt, vi har ett ansvar, vi gör vårt yttersta. Men det finns en prislapp som är korrelerad. Det är det vi diskuterar. Ja, man talar ändå om klimatvinkeln och om man tittar på våra två svenska biltillverkare, Volvo och Saab, så har Volvo fått en del kritik för att de inte är tillräckligt långt framme och inte har profilerat sig ordentligt. Medan Saab har kampanjat med biopower i 3 år. Har Volvo missat klimattåget? Ja, svårigheten är ju det, att vad är definitionen av en miljöbil? Men det är, om du frågar 10 länder får du 10 olika svar. Det är väl därför vi hoppas nu på Anders Wikman här. Det ska bli en enhetlig europeisk regel så man vet vad man ska förhålla sig till. Nummer 2, vad är ett miljöbränsle? Är etanol bra? Är etanol dåligt? Och så vidare. Men man kan titta bara på de senaste månaderna eller det här årets registreringar, så är ju etanolbilar både från Volvo och Saab i topp. Så även om de klev på tåget lite senare än de andra, så är ju de svenska tillverkarna väl framme när det gäller miljöbilsdefinition. Mm. Hur kör du själv? Sista frågan till jobbet. Jag kör med en bil som går på biogas. Och det kommer ifrån toaletterna i Stockholm, från Henriksdalsverket. Så jag släpper ut noll CO2. Och vilket märke kör du? Volvo.